Hej och välkommen till Bingo-testen. Idag ska jag ut och testa en fransk specialitet. Det är macaron. Hej hopp! Så, nu är jag på väg till en park tror jag, för att jag ska testa macaron som jag har köpt idag. Jag vet inte om ni ser dem. Nej, där är de. Jag var just inne på en liten affär och ett paket med 6 stycken kostar 7,20, så över 70 kronor. Jag tänkte inte att det skulle vara så dyrt, men ja, det får funka. Jag hade bestämt att jag skulle testa X speciellt i stan för att köpa dem, så då blev det, då får det bli så också. Så, nu har jag varit ute och tagit mig till del 2 i min plan och kommit till en park där jag ska äta. Jag var inte riktigt jättesmart om, för jag tänkte nu ska jag sitta ute i solen. Men gissa vem som hade glömt att solen går ner vid 5. Den är 4:15 nu. Här har vi då 6 olika smaker. Här har vi Madagaskar vanilj, pistage, passion, någonting med choklad. Jag tror det där med päron. Och här har vi Calisson, tror jag. Det är något som är special för Aix-en-Provence. Dags att testa. Jag börjar med att testa någonting som låter lite oskyldigt. Jag tar lite vanilj här. Oj, den är kladdig i mitten. Jag har aldrig ätit macaron först, tror jag. Så det här blir spännande. Den smakar... Det enda jag tänker på är innan kromet i munkar med vaniljsmak. Men det här utsidan, den är väldigt krispig, den påminner lite om kubb kanske. Kolla, men den är till och med guldig, de har strött på lite grejer. Okej, då tar vi passion. Det här var verkligen passionssmak. Kolla, här är innan kromet. Tycker man om passion ska man verkligen ta den här för. Jo, det är 3 av 5 tror jag. Lite väl stark passionssmak för min smak. Choklad! Den här hade en kärna som var lite fastare än de andra. Den smakar väldigt kakaoaktigt. Inte bara choklad utan liksom verkligen kakao. Jag tror vaniljen leder just nu faktiskt. Chokladen på 3 av 5. Passion 3 av 5, vanilj kanske 4. Det här är pistage förresten. Oj, såg jag ramlade av en bit. Den här smaken liksom smög sig på lite grann. God. Men, nej, inte riktigt lika god som de andra. Den kanske också ligger på den. Okej, jag skulle hitta på ett bättre betygssystem. För den är inte en 2, men den är inte lika god som de andra. Okej, X-specialitet. Jag vet inte varför jag kommer att tänka på 2 hål. Det liksom är någonting i det här kladdet som är lite såhär fruktigt. Inte mandelmassa stuk. Ja, gott var det i alla fall. Sista. Jag har ljugit. Det här är karamellsalé, typ saltad karamellsmak. Det smakar verkligen som några knäckklubbor man kan köpa på marknaden. Lite väldigt intensivt kanske på min smak, men här ligger då mina provsmakta bitar. Ska vi se om jag kan gradera. Jag tror att vanilj kommer på plats 1. Passion kommer på plats 2. 3 choklad. 4 kalison. 5 salta karamell. Och sist pistagen. Tror jag. Ångrar mig. Den där kommer sist. Den saltade karamellgrejen.